I'm holed up in a Hollywood hotel suite. Tequila to drink and avocado to eat. Nu ska vi se. Det var liksom overnight fame. Ja, gjort 90 någonting filmer nu så att jag hade frestat på min kropp ganska mycket. Jag kanske visste att någonting skulle hända liksom. Det började egentligen 2015, alltså för 8 år sedan. Då var jag i Sverige och skulle köra en sån här gumball race. När jag gick på toaletten så kom det blod. Va? Då hittade de att det var en tumör i min vänstra njure. Jag berättade inte för någon. Han passar på att tränar. Jag måste ju hålla mig i form. Men håll med om att det är bara för att du ska pumpa musklerna lite inför och så mesiga mot bordet. Det var ingen som visste om det här. Jag vet inte ens om jag berättade för mina barn. Jag fick cancerbeskedet, tog bort en del av njuren och då var det, jag är friskförklarad alltså. I feel okay, I'm a little sore here. I'm happy it's over. There's the day after my surgery. I feel pretty good. Got a little scar here. Show for it. De har hittat tumörer då omkring den här njuren där de hade haft operationen, ett antal tumörer. Oh yeah, no, I'm here. I got the pain meds. I did the lung ablation this morning. Jag förstod ju att om man hittar tumörer i närheten av den där tumören som visade sig vara cancer och då förstår jag ju att fan, alltså det var tufft. Det var då jag började känna liksom att när jag började se i spegeln och bara, vad fan, det här ser inte bra ut. För då började det bli svårt att dölja för människor, sådär, andra människor. Och då hade jag inte berättat för någon heller. Han sa inte så mycket till oss. Första gången jag hörde att det var dåligt, liksom, det var inte bra, var 2020. Jag såg på honom att han trodde det var kört. Vi trodde ju att jag blev bättre. Men det var ju inte så. Nothing worked and I just felt like something's not right. And we were just getting engaged and we were excited about our new life together and really happy. And then... Läkaren ger mig liksom en sista omfamning. Lycka till nu. Jag föreslår att du liksom kan sluta jobba och ta tid med din familj och sådär. Nu har jag fått nog av det här liksom. Du vill bara sluta det. Du får ju tankar på självmord direkt. Och är det bättre cyanidpiller eller ska jag skjuta mig eller? Jag har inte lust att ligga som en grönsak så här smal liksom och att folk måste se det. Jag har inte lust med det liksom. Då är det bättre att de kommer ihåg mig som jag ser ut nu och sen nästa dag så får de något besked och så får de gråta i en vecka och så är det klart. För mig var det väldigt stor lättnad när jag berättade om det här för pressen och för mina vänner och anhöriga. Och det blev en fantastisk respons. Alltså jag fick otroligt många som ringde mig och folk som jag inte pratat med i 20 år. Och jag kommer ihåg vi var i Beverly Hills någonstans den veckan. Och så fick jag ett samtal av Sylvester Stallone som berättade att han hade suttit och gråtit och han ville prata med mig och bjöd mig in till Miami och berättade om sina egna medicinska äventyr. Och, det var väldigt stort alltså. Jag tror att det öppnade upp någonting för många andra människor kan komma ut också och berätta om deras
äventyr och deras medicinska problem och kanske normala människor och andra människor som har det här problemet känner sig kanske mer stöttade om någon som är känd, särskilt någon som ska vara en actionhjälte och så vidare, kan berätta om det här. Jag tror att det är väldigt viktigt. Mitt liv är fullt av äventyr och prövningar liksom. På något sätt kände jag kanske att det kanske inte är slutet på något sätt. There's no one beside you when your soul embarks. Then I'll follow you into the dark. See you. Thanks. Why are you limbic again? No, I've just been training today. I don't think like that first visit he was even present. He was just looking the floor. He seemed very uninterested. He didn't have faith that it's worth it. Let's start from point zero. Maybe we can find a different way to fix this. Hon och hennes assistent, de var så fokuserade på det här. De hade redan tänkt ut att jag kanske fått en felaktig diagnos från början. Det var inte normal njurcancer. Det var en annan variant som var mer som lungcancer. Det är därför ingenting har fungerat. Jag har aldrig gett upp hoppet för honom. Han kommer att överleva det, för att han har överlevt så mycket grejer. I feel like he fights it all. Då sa han, det finns 5 olika mediciner mot det här. Och vi vill att du ska börja på medicin direkt. Precis så var det. Så att... i alla fall. Så det var första gången som jag fick något hopp i alla fall. Det fanns någon behandling kanske som kunde hjälpa. Everything is good. I'm doing a scan tomorrow. I'm a little nervous about that as usual, a little bit. I've been kind of used to it, but... Good. You are healing yourself. You want to live, you want to be around. Yes. På 2 veckor så började tumörerna krympa. För första gången på 2 år. Slutet på 2022 då sa hon, liksom, när hon ringde upp och sa att it's your best scan ever. Så. Då hade det krympt tror jag kanske med 70-80%. Så då var det ingen aktivitet någonstans. Så att så ser det ut. Vet du. Show me light, show me love, make you change. Hade inte jag träffat Trokakers hade jag inte suttit här. Det är så enkelt det är. Cancerforskningen behöver pengar, det är dyrt. Det är väldigt avancerad forskning. Men samtidigt så är det ju mänskliga liv som står på spel. Bli månadsgivare du också. Or I must break you.